Börjar det bli dags att lägga om eller reparera taket? Då ska du kontakta oss på Alltak. Vi arbetar med tak av tegel, plåt och papp och utför även montering av stuprännor och rör. Vi åtar oss både större och mindre uppdrag. Med lång erfarenhet och gedigna branschkunskaper ser vi till att jobbet blir ordentligt gjort. Vi lämnar dessutom garanti på utfört arbete så att du kan känna dig lugn och trygg. Välkommen att kontakta oss på Alltak.